Välkommen till Marcus Edblad Golf. Ja, ett uttryck som många har hört är skaftlut. Bättre skaftlut, bättre bollträff. Men vad är det för någonting? Häng med, så tar vi det idag. Skaftlut är precis som det låter. Hur lutar skaftet när jag träffar bollen? Om skaftet lutar framåt eller bakåt så kommer jag att påverka slaget och väldigt mycket bollträffen. Om min hjärna tror att skaftet ska luta bakåt när jag slår en wedge, då kommer jag med all sannolikhet slå i marken långt innan och troligtvis toppa bollen. Jag ska alltså inte ha den lutningen på skaftet när jag slår en wedge. Jag ska ha lutningen åt det hållet. Det här styr jag själv genom att ha olika vinkel på handen. Men många räcker faktiskt med att de ser det här skaftlutet på rätt sätt. Vi ställer upp med ett litet skaftlut framåt så att vi känner att det är så vi vill träffa bollen. Och så försöker vi imitera det i träffen. Gör jag det någorlunda rätt så ska jag alltså få upp den här på green. Träffen för mig lutar inte mycket framåt, men i och med att jag har träffat den okej så har det ändå lutat lite grann. Det här är inte jättesvårt att förstå, men det är ganska knepigt att faktiskt träna in. Så även om jag nämner det här på väldigt många olika sätt så är det faktiskt viktigt att känna. Vad har vi för lut på klubban? Lutar den ditåt eller lutar den ditåt? Driver är precis tvärt emot. Vi vill ju slå upp med den, så då ska vi ha skaftlut där. Vi ska alltså slå uppåt. Men alla andra slag, oavsett klubba, när vi slår på gräset, så ska vi alltså ha skaftlut framåt. Har ni lite knepig bollträff, ni känner att ni toppar en del och framförallt när ni vill slå över ett hinder, så är det här ett annat sätt att tänka. Lycka till!